Jaha, god morgon, god eftermiddag. Ytterligare en rätt så mulen och tråkig dag, men vad passar bättre än att se om man kan få igång en gammal Saab som inte har varit igång på minst 25 år. Så vi får väl se. Motorn går runt som sagt, va? Här är hon i all sin glans. Rätt så hyfsad kära, så det går säkert att göra någonting kul av den här. Men som sagt, kopplingen har jag fått liv i, så den har hydraultryck igen, och bromsarna lika så. Har dock inte försökt pumpa för hårt ifall hon fastnar för gott, men vi får väl se om hon hoppar i stan. Sexig grön inredning, oj oj oj. Ska vi se här, spottrat är de här, det är ju jättefräsigt. Lamporna lyser. Jag har försökt med bensin i förgasaren, kanske lite tjock eller något. Jag har en sån fuskflaska som ligger uppe på torpeden, så vi får väl se. Kom igen nu. Nu jävla. Lyssna. Hoho! Ja, det verkar fungera. Det var ju lite roligt det här. Och det var bensinen slut, ja. Men, det var ju liv i. Eländet som sagt, det var rätt så skojigt ju. Jag har planer på att måla den i originalfärgen och faktiskt ha den och köra med lite själv på sommarna. Och bitarna finns, krom och skärmar och ett par huvar och baklucka har jag med från en sån 80 med vinge på. Den tänkte jag så skruva dit bara på ren jävelstyg. Och sen byta fronten och sätta dit de gamla lyserna istället. Så man får runda. Men, tack så länge för mig, så återkommer jag.